Tänk att det är faktiskt för sjätte året i rad som vi inviger kulturkalasområdet. Kulturkalaset har ju ägt rum 7 år i rad. Solen, solen i gul, den är rund som ett hjul. Solen, solen i gul, den är rund som ett hjul. Jag ska titta på det här ordet, kulturkalas. Tänkte, det kan man ju dela i 3 delar. Man kan säga att Hörbyborna har en väldig tur som kan ha så kul på sitt kalas. Om man vänder på alltihopa. Men lycka till och ha det så trevligt på kalaset. Tack Bengt Sture Olsson, ordförande i Färs- och Frosta Sparbanksstiftelse som alltså är huvudsponsor för kulturkalaset. Min bok, som då heter Glas och aska, handlar väldigt lite om Sverige och inte alls om Hörby. Men så länge det finns ungar så finns det hopp! En viktig del i detta, det är ju kulturskolan. Utan kulturskolans lärare och elever så är det egentligen svårt att tänka sig kulturkalaset, för det är ju det som är basen på något sätt i våra aktiviteter. Och där stiger duvorna med skyn, lite tvekande, men tänk om vi kunde låta tankarna och fantasin ligga lika fritt i kulturkalaset. Och sen är det bara en sak till. De hittar ju hem också, det gör vi här i Hörby. Traktornom i trätakt. Smakar jättegott. Vad innehåller den? Det är lite hemligt, men det är lite Coca-Cola-smak på den, så att det var verkligen gott. Passa på fram till den 18 maj och fånga en sån här.